För inte så länge sedan så tog jag en titt på ett spel som heter SL The Game. Spelet som är en transportsimulator i stil med Cities in Motion och On Transport Tycoon var ett spel som släpptes 1997 tror jag och såldes på olika SL Centers och Spårvägsmuseet. Det har varit en stor kamp för mig att få spelet att fungera korrekt. Och jag har äntligen lyckats. För er som undrar så är det hela den bästa kombinationen att försöka använda en VirtualBox med Windows 98. Och helt enkelt experimentera med emulatorsättningarna så att processorkraften inte blir överdrivet stor. Vilket är vad som då speedar upp spelet oerhört mycket. Så, jag hade tänkt att vi ska spela lite och jag ska gå igenom det hela. De olika mekanikerna och framförallt varför vi aldrig får bygga spårvagnar. Spelet är relativt enkelt att lära sig. Till skillnad från Cities in Motion så finns det inte så där jättemycket saker att tänka på i början. Men till skillnad från Cities in Motion så behöver du också ta i beaktande vad olika händelser, vad som händer med stadshuset och allting sådant. Och du kan dessutom riva byggnader. Vilket du egentligen bara gör om du vill bygga pendeltåg. Men pendeltåg är fullständigt värdelösa. De är dyra och de kräver att du river hus, vilket inte är populärt alls. Så, jag hade tänkt att vi börjar med inget trafiknät i instan och vi ska faktiskt köra på den elaka svårighetsgraden. Detta därför att det kommer göra att vi får fler events, vi kommer få fler saker att ta ställning till och kanske rent av mindre pengar, vilket kan vara lagom intressant. Nu förkortade jag i och för sig mitt namn där, men mitt fulla namn får ändå inte plats. Så nu har vi blivit ny chef på SL, vi ska fixa stan och här har vi då den förbannade staden med folk som vi snart kommer göra väldigt irriterade genom att försöka bygga kollektivtrafik hos. Jag måste erkänna, jag vet inte riktigt om jag lyckas överrösta bakgrundsljudet. Jag hoppas det, därför att alternativet är att stänga av det helt och hållet. Och då blir det för tyst. Jag tycker faktiskt om den här bakgrunden. Så vad vi ska göra först är att återuppbygga den linjen från Norrmalmstorg. Spårvägslinje 7. Den här gången så hade jag tänkt att vi gör det utan den. Eller vänta, jag tror faktiskt att vi kan försöka att få till den smått vid det här laget ökända NK-expressen. Så vi bygger en hållplats där. Så tar vi en hållplats vid Kungsträdgården, skapar ny linje. En hållplats här nere vid Nybroplan. Och som ni ser så är det väldigt enkelt att skapa ny linje. Det enda du behöver göra det är att placera ner hållplatsen. Och aj då, nu har inte vi fått... Nu ska vi kapa linjen här och då upphör då linjen. Man kan inte ta bort en linje helt från början, men nåväl. Så, och skapa ny linje. Nu ska vi ha en linje från Sergels torg där. Ni ser också att linjen blinkar och det är för att, och så hållplats vid Djurgårdsbron. Det är för att just nu finns det inget spår på sträckan. Spårvägsspår måste byggas separat, precis som i Cities in Motion och liknande spel. Vi ska också slå på här så att vi ser exakt vart vi bygger våra hållplatser. Här har vi en hållplats vid Akvaria. Sen kan vi ha en hållplats här vid Gröna Lund. Sen en hållplats här vid Skansen. Sen så en hållplats nere vid Valdemarsudde. Och sen, ja, jag tror faktiskt det räcker så. Vi behöver inte slutföra hela svängen. Det skulle vara lite intressant att bygga en spårväg som går här. Men allt det här är ju gångväg på riktigt. Så i alla händelser, för att bygga spårväg, då måste man ansöka om det. Man måste ansöka om att få bygga spårväg till Stockholms stad. Och det kommer ta lite tid. Det är ingenting vi kommer få svar på inom den närmsta minuten åtminstone. Så vi kan väl passa på att samtidigt bygga Djurgårdslinjen. Så att vi har en färja mellan... Ja, alltså just nu så finns det ju nästan inget trafiknät i stan alls. Och det roliga med det, eller det är inte roligt alls, men...
det är att de få turer som finns blir extremt överbelastade. Så du ska dit och sen så ska du också till Slussen. Och sen så kan vi göra en ringlinje av det hela. Den där bron under Skeppsholmen går i för sig inte att köra under med en färja, men det behöver inte berätta för någon. Sen så kanske vi ska ha en busslinje. Ja! Vi fick faktiskt bygga spårvägsräls. Och jag tror att en av anledningarna till att vi faktiskt fick bygga spårvägsräls här, nu kommer vi behöva justera linjen något, det var antagligen, för om ni ser här, vi har ett fordon i linjen och då är turtätheten en var 36:e minut, vilket är på tok för mycket. Så med 10 stycken så får vi en turtäthet på 4 minuter, men jag tror att vi kör med 8 stycken. Vi har heller inte spenderat speciellt mycket pengar, utan vi började med 500 miljoner. Och 500 miljoner kommer räcka oss rätt långt. Jag hade dock tänkt att vi ska spendera lite av de pengarna, och eftersom jag jobbar där jag jobbar så ska vi köpa 100 stycken miljöbussar, vilket kommer kosta oss 200 miljoner. Men eftersom vi också måste tänka på att få in lite pengar så ska vi också höja priserna någonting. Vi ska dock inte höja priserna så mycket så att vi får dagens priser, men vi höjer dem med några chipspåsar. Och om ni förstår det skämtet, grattis. Så då har vi... Vi kan faktiskt lägga ner mindre på säkerhet, lite mer på reklam. Klottersanering, utveckling. Jag är faktiskt lite fascinerad över just det här. Jag tror att vi ska lägga, istället för 666 så lägger vi 9,9. Eller... Vi kör 1-3. Vänta på de här. 1-3. Så, nu lägger vi 1,3 miljoner på säkerhets. Jag tror att vi ligger på plus då. Med 13 miljoner, förhoppningsvis. Då kan vi börja bygga en busslinje som ska sträcka sig från Kungsträdgården till T-centralen. T-centralen har vi ju redan byggt på, så att säga. Så då ska det vara linje nummer 2. Egentligen måste vi döpa om spårvägslinjen borta vid... Ja, just det, fan. Det här är en gammal fin bugg som jag hade glömt bort fanns. Och den gör att det är omöjligt att bygga en busslinje under Fredhällsbron. Det är inte riktigt den mest intelligenta vuggen som finns, men vi får köra från Fredhäll istället. Det är inte världens största problem, om jag ska vara helt ärlig. Så, då kan vi lika gärna slå på stort med en gång, med linje nummer 2. Så kan den få 30 miljöbussar att börja med. Och så fram till Västerbroplan. Till Fridhemsplan. Jag kan mitt Stockholm, i alla fall någorlunda väl. Det kommer komma händelser då jag absolut inte kommer kunna förklara vilken plats jag bygger på. Men just Kungsholmen känner jag mig väldigt säker vid. Så då kan vi alltid ta bussen upp till Sergels torg. Egentligen via en liten bakgata där, men... Jag tror till och med att vi kör upp bussen... Här så får vi... Jag tror att det här är... Här borde vara Humlegården. Ja, det är Humlegården. På bussen kör förbi Humlegården. Längst ner den här gatan. Nu lyckades vi få med 2 hållplatser. Förbi Karlaplan. Ner till Historiska museet. Som ni ser så tar inte riktigt hela den här grejen i beaktande vart... Vilken vägfil och det man ska köra på. Men jag tycker vi kör den här ut till Blockhusudden, kan vi väl göra. Så har vi vid ambassaderna och så Tekniska museet, där några av mina cosplaypolare just nu är. Kaknästornet, ner till Djurgårdsbrunn. Och så kollar vi helt enkelt på den här kartan vart det finns lite bebyggelse. För bebyggelset brukar oftast vara nyckeln till vart man... borde bygga bussen någonstans. Sen så kan vi faktiskt vara så här elak att bussen får gå in hit.
in hit och helt enkelt kopplat samman med spårvägen vid Valdemarsudde. Nu så ska vi ta en titt på linjen igen och som ni ser så är det ungefär 3600 personer som blir kvar på hållplatserna. Detta trots en turtäthet på 6 minuter. Så vi kommer öka till 50 bussar på ett giv. Det är faktiskt en väldigt lång busslinje så förhoppningsvis räcker det. Just nu så är vårt största problem att det där är också vår enda busslinje i innerstaden. Byggde inte jag? Jo, jag byggde en färjelinje. Det var bara den som inte syntes. På senare tid har man också byggt en färjelinje i Riddarfjärden. Jag hade tänkt att vi ska återskapa den också. Den går ungefär hit. Oj, jag har stup på fordon. Jag har inga färjor kvar. Då får väl vi köpa in några färjor till. Ljudet buggar lite emellanåt, men jag hoppas att det går att tolerera från er sida. Skapa ny linje. Färja dit. Och vi har 3 stycken färjor. Och sen så ska den till någonstans runt Kungsholms torg. Men det där ser inte ut som Kungsholms torg. Det är alltid lite knepigt att försöka hitta riktiga platser på den här kartan. Den är inte riktigt tillräckligt detaljerad. Så, då har vi vår lilla Riddarfjärdsringlinje här. Och eftersom vi har vårt lilla color-system här så... Alltså, just nu så har vi ett gigantiskt problem med folk som blir kvar på hållplatserna. Men det är också för att den här stan har egentligen inte mycket till sådär. Med bulldozer kommer vi lätta liv av överflödande hållplatser. Så därför tycker jag att nästan att vi bygger en lång busslinje till. Den busslinjen kan få börja på lilla Essingen. Och uppta de övriga 50 miljöbussarna faktiskt. Så kan den få sluta någonstans på Södermalm. Gå över Västerbron och whatnot. Så får den också synka upp vid Fridhemsplan, tror jag. Den får synka här, så får den gå raka vägen över Västerbron faktiskt. Och nu kommer det här vara mer eller mindre en busslinjen som bara går över större delen av Södermalm. Vi ska försöka synka upp så mycket vi kan med befintliga linjer. Så att det egentligen bara är att hoppa över till andra linjer. Men vi måste också hålla koll på vart vägarna går. Vi kan inte liksom låta bussen hamna i för många återvändsgränder. Samtidigt så kan vi inte låta den här bussen heller vara för mycket av en ringlinje. Utan vi ska nog placera den så att den slutar vid Södersjukhuset. Och om ni undrar vad fan det är jag sitter och snackar om, så jag har ingen aning om huruvida det här är en bra sträckning eller inte. Jag bara improviserar. Och sen så får jag väl hoppas på att det jag improviserar är någonting som folk gillar. Och om folk inte gillar det, då kommer det bli demonstrationer och fan och hans moster över mina handlingar. Så nu har vi bussen till Hornstull och där får den nästan sluta. Nu ska vi se hur poppis den här bussen är. Det blir jävligt mycket folk kvar på busshållsplatserna. Och vi har ändå 50 miljöbussar som med en turtäthet på var tredje minut. Linjen är fullständigt överbelastad. Men om linjen är överbelastad så kanske vi ska köpa in några färger till och köra en expressfärja från Essingen då. Låter väl som en vettig idé. Då kan den få anlägga vid det här färjeläget så de synkar upp varandra. Med 3 färger så blir det en turtäthet på 9 minuter. Så. Då har vi den färjelinjen etablerad. Och eftersom jag är den jag är så är jag också relativt lat. Jag tänker försöka hitta mitt jobb. Det ligger här på Rosenlundsgatan vid Södra station. Där har vi Singelsdams. Nej, det där är Eriksdal. Då har vi Södersjukhuset här. Då borde det här vara Södra station. Givetvis så finns där ingen station ännu. Men vi ska skapa en helt ny
busslinje. Men för det insåg jag faktiskt att vi behöver fler bussar för det. Vi ska köpa ytterligare 100 bussar. Och nu börjar vi allvarligt få slut på pengar. Vi har köpt bussar för pengarna. Så skapar vi en ny linje som kan få gå upp här. Och vi kör 50 bussar på den också. Min tanke är att försöka effektivisera så mycket vi kan. Men huruvida det faktiskt är möjligt, det är faktiskt en helt annan fråga. Så får du gå dit, förbi slottet, förbi slussen. Oh! Uppenbarligen behöver vi mer bussar på Kungsholmen. Vi drar den här linjen först. Vänta, vad fan händer nu då? Jag tror att jag precis lyckades. Så. Och så upp mot stadion. Eftersom tunneln där har inte byggts ännu. Och sen så längs med Lidingö vägen fram till Gåshaga. Så, då var den klar. Då ska vi kolla om vi har... Nej, vi har inte tillräckligt mycket bussar där. Ta oss en turtäthet på... Jag tror till och med vi sätter in våra dieselbussar där också. Kommer i alla fall jag bekvämt till jobbet. Jag måste faktiskt kolla upp den här linjen också. 41 blir kvar på hållplatserna. 27 blir kvar på hållplatserna. Bra, men då sätter vi in 3 bussar till på vardera linje. Och hoppas på att det fungerar. Om det inte fungerar så har jag ingen aning om hur vi ska lösa det. Jag behöver också ta en titt på spårvagnen vid Sergels torg. Ja, den är inte överbelastad. Vi kollar färgen också så får vi se om hur det är med den. Den är också helt okej. Det står inte så mycket om hur mycket resebehoven är för de här linjen. Där har vi 28, fick inte sittplats, men det är knappast kritiskt. Vi verkar ha stabiliserat det hela någonting. Det verkar som att... Alltså, vi är ju inte riktigt populära, men... Det får funka. Södermalm är relativt täckt och med relativt är givetvis väldigt, väldigt relativt, vilket innebär att vi har egentligen inte täckt upp så mycket. Men jag tycker vi tar en paus, vi tar en kopp kaffe och så svarar vi på en frågesport här. Hur många av resenärerna köper månadskort? Det måste väl vara någonstans runt 50%. Så gissar jag på att årskorten är av en fullständig jävla minoritet. Kostnader som SL finansierar själva är väl ungefär hälften. Och kuponger är väl 15% med tanke på turister och allting sånt. Inte för att kuponger går att köpa längre, men... Och så fordon som borde vara så här 10%, och vi fick bara 4 rätt. Jag undrar om vilken fråga det kan ha varit vi hade fel på, men spärrvakten Rolf Göransson fick åka vagn för 1000, det fick inte vi. Vi är SL-chef och vi får inte åka vagn för 1000. Fuck that. Jag sitter och funderar lite här på huruvida vi ska bygga en busslinje i Vasastan som kan få utgå från Fridhemsplan. Så gör vi helt enkelt Fridhemsplan till ett nytt, litet fint nexus för busstrafik i Vasastan. Och om ni tycker det låter konstigt att bygga en busslinje som ska sätta igång i Vasastan från Fridhemsplan, då har ni helt jävla rätt, för det är inte vettigt alls. Jag är faktiskt lite förvånad över att det har gått så lätt hittills. Vi har inte haft några större besvär ännu. Och det här spelet har en viss tendens att ställa till med besvär. Det är faktiskt en av anledningarna till att jag valde svårighetsgrad elakt, därför att jag hade hoppats på att några av dem skulle dykt upp vid det här laget och visat vilka fullständigt banala
situationer som kan dyka upp. Men nej, vi har inte ens fått några bussar kapade. Så vår lilla Vasastans buss här kan få gå till... Den kan också få gå till Gåshaga. Så kan eller inte Gåshaga, men Ropsten då, då. Så kan jag ta bussen till min familj vid Fridhemsplan. Inte för att det låter som en så trevlig bussresa när man åker över halva Vasastan, men... Whatever. It works. Så, då ska vi kolla den och... fortfarande överbelastad. Vi får vänta lite och se vad som händer. Oh, titta! Vi har fått 800 miljoner för att bygga tunnelbana i innerstan. Sweet! Och vi får också beröm för vår reklamkampanj. Det här är mycket bra. Framförallt eftersom det här ger mig pengarna att uppvisa tunnelbanemekaniken. Tunnelbanemekaniken är inte skoj alls. Den är skoj därför att den är enkel att bygga, men den är fullständigt jävla svindyr att bygga. Så vi börjar med en hållplats här vid Nybroviken upp till Sergels torg. Då drar man ett spår. Kolla nu på våra pengar, för vi har någonstans runt 884 miljoner. Och efter spårläggningen så har vi förlorat ungefär 100 miljoner. Det var för spår lagt mellan Nybroplan och Sergels torg. En sträcka som tar kanske 10 minuter att gå. Så kan vi ta en nästa station vid Stadshuset. Och där förlorades vi 200 miljoner. Som ni märker så är tunnelbana obscent dyrt att bygga i det här spelet. Sen så har vi Fridhemsplan här, så drar vi en spårläggning. Jag är inte ens säker på att vi kommer ha råd med det här. Det hade vi, men det kostade fan i helvete så mycket pengar. Och sen så kan tunnelbanan få börja någonstans här vid Kristineberg. Och det här, vi hade precis råd med det. Så nu har vi alltså i Stockholmsområdet en tunnelbana som går från Kristineberg till Nybroplan. Och det kostade oss större delen av de 800 miljoner vi hade fått i bidrag. Sweet. Bra användning av pengarna, eller hur? Och det får vara den olivgröna linjen. Vi har en massa tåg redo för den olivgröna linjen. Så. Jag är rätt säker på att stockholmarna är gnälliga som de är och ovilliga att betala sina chipspåsar. Antagligen vid det här laget djupt ångrar valet av SL-chef. Så, då har vi den linjen etablerad och klar. Med en turtäthet på 3. Vi ska se om vi inte kan få upp det till 5 åtminstone. Tydligen behövde vi bara 4 stycken spårvagnar för att få upp det, eller tunnelbanetåg, för att få upp turtätheten till 5. Jag undrar om vi har lagt till... Ja, det hade vi. Jag var lite tveksam om jag hade lagt till Fridhemsplan som station där. Det hade jag uppenbarligen inte glömt. Man kan som sagt också bygga pendeltåg, men pendeltåg kräver att du river folks hus. Och folk är, som ni kanske förstår, lite sura över den saken. Okej, nu fick vi samma frågeformulär. Så jag hade tänkt att svara samma frågor, därför att jag gissar på att de här frågorna faktiskt är korrekta. Så kollar vi om 0,5% reserv stämmer. Nej, då fick vi bara 3 rätt. Vilket betyder att då var det en annan fråga som vi hade fullständigt fel på. Vi höjer priserna återigen. Och så årskortet är det bara en minoritet som köper, så vi höjer bara det med en 100-lapp. Dessvärre kan vi inte höja våra övriga bidrag. Vi kan också spara in lite på säkerheten. Vi kan absolut spara in på reklam.
Klottersanering är lite svårt att spara in på, men vi får leva med den saken. Så då borde vi få 18 miljoner per år istället för de projekterade 13. Så då har vi i alla fall sparat lite pengar, så då kan ingen gnälla på oss. Det är i alla fall planen. Som sagt, nu har vi alla linjer och nu har vi även hus kvar här. Så egentligen borde vi använda de sista 50 miljonerna vi har för att köpa lite fler bussar och bygga ut miljöbussnätet. Ah, vi har inte ens råd till det, så i sådana om vi ska göra det så måste vi använda våra 6, och så lite mer kaffe. Ah, jag råkade öppna den där av misstag, men vi får svara på de frågorna senare. Hade detta varit en stream så hade jag antagligen frågat er, men vart tycker ni vi ska bygga nu någonstans? Jag tror vi tar en liten sevärdhetslinje som får gå. Den får börja utanför operan. Och så får den gå till slottet. På Gamla stan. Alltså ut hit. Sen så kan den gå åt det här hållet. Jag vet inte riktigt hur hela den här... det gick tydligen inte att köra. Jag tror faktiskt att vi får riva den här hållplatsen och klippa linjen. Därför att vi har... gjorde just nu ett stort misstag här. Vi borde aldrig låtit linjen svänga upp på den vägen överhuvudtaget faktiskt. Så, då ska vi bara se vart vi placerade ner den förra hållplatsen någonstans. Det måste ha varit någonstans vid... där, vid Tegelbacken, buss nummer 9. Så jag tror helt enkelt att den får svänga upp. Jag vet faktiskt inte. Den kan få gå upp till Stadshagen helt enkelt. Och övre delen av Kungsholmen. Så kan den få passera Fridhemsplan där. Så kan den få gå upp dit. Så ska vi bara justera busslinjen något. Buss nummer 9 så att den också har röd. 245 blir kvar på hållplatserna, med tanke på tidigare statistik så är jag faktiskt rätt nöjd med det. Jag borde inte vara nöjd med det, men jag är nöjd med det. Och vi har fullständigt slut på pengar. Och till skillnad från andra spel av liknande sort så finns det inte riktigt en speed-up-typ. Här är alltså vår kvartalsrapport. Ni ser ju pengarna själv. Ner, upp, ner. Kvaliteten har gått upp. Populariteten har hållit sig stadig. Miljömarkeringen har gått upp tack vare vår satsning på miljöbussar. Men vi har ju inte avskaffat några dieselbussar heller. Så. Men som sagt, marknadsandelen har gått upp, vilket är fördelaktigt. Men vi har ju inte så där jättemycket konkurrenter heller för den delen. Så. Jag tror inte vi har en färja att köpa in, annars hade jag antagligen gjort det och försökt köra en färja till Blockhusudden, men... vi kan ju testa. Och se hur mycket en färja kostar. En färja kostar 1,5 miljon, så då prövar vi med att köpa 20 stycken. Och det har vi faktiskt råd med. Då kan vi också bygga ut färjenätet i staden och det är viktigt. Har vi en färja som kan gå till Fotografiska. Kan den få studsa in hos Gröna Lund. In vid Valdemarsudde. Och sen ute vid... vi kan faktiskt låta den gå runt
upp till Ropsten också. Det finns en färja som gör det. En rätt intressant färja som dessutom brukar gå i land på Lidingö. Så, då har vi en färja som kan gå... det var tydligen en rätt populär färja dessutom. Så vi sätter in alla övriga 11 färjorna på den sträckan. Så går den till Slussen. Vi ska bara byta färg till gul så att vi har... Utmärkt! Men det här är alltså disten i SL The Game. Och poängen bakom det är rätt uppenbar. Man bygger sitt lilla trafiknät, man hoppas att det funkar och man får ibland små nyheter om vad som händer och det är alltid trevligt. Vi har också fått in lite mer pengar, så nu över 33 miljoner, men vi har fortfarande inte pengar för några större satsningar. Och det är egentligen tur, därför att man kan ju som sagt börja med ett trafiknät i innerstan. Men det blir lätt tråkigt, för det finns inte så mycket att bygga ut såvida man inte är jag när jag var 8 år och har liksom sina favoritlinjer man kan tänka sig att bygga ut. Jag tror att vi utökade 30 dieselbussar. Så får den här lilla linjen jag hade tänkt mig från Skeppsholmen användas upp de bussarna. Egentligen borde ju vi ha bussar i reserv, men det har inte vi. Och det där var fel färg på linjen. Egentligen, busslinjen ska alltid vara röda, men den ska ut på Riddarholmen innan den svänger upp hitåt. Just nu höftar jag bara till mina linjer. Antagligen har jag glömt bort någon tittares hus och då får ni väl stämma SL eller någonting sånt, för att SL har tillsatt mig som chef. Vi kan ta längst med Valhallavägen helt enkelt. Och så ner till Storängsbotten. Förbi stadion. Och där har vi Storängsbotten. 8 blir kvar på hållplatserna. Ring Aftonbladet. Att kollektivtrafiken alls fungerar får anses vara ett under. Medborgarna i Vasastan är väldigt nöjda med kollektivtrafiken. Och vi transporterar en hel del personer, men det finns personer som vill till Värmdö, Upplands Väsby och Södertälje som inte tar sig fram. Kungsholmen, medborgarna är väldigt nöjda med kollektivtrafiken. Vad fan har de rökt? Västra Södermalm, väldigt nöjda med kollektivtrafiken. Jag fattar inte det här. Alltså jag vet att det här spelet egentligen inte är riktat mot barn, men det känns som att med svårighetsgrad elak så borde folk inte vara nöjda med den här förbannat undermåliga kollektivtrafiken som jag har skapat. Som sagt, jag hade också hoppats på att vi skulle få några events, några av de events som kan hända. I alla fall om jag kommer ihåg rätt, är ett kraschande JAS-plan, ett UFO som anfaller eller terrorister som kapar bussar. Och vi har inte drabbats av något av det faktiskt. I vanliga fall skulle jag bara tacka min lyckliga stjärna för det, men terroristerna kanske vet att vi i SL är fucking jävla urpanka. Så man kapar inte direkt bussarna hos en organisation man vet ändå inte kan betala. Samtidigt så är det också lite irriterande att kartan går inte att zooma ut. Så... Vi skulle kunna bygga en busslinje här borta vid Värtahamnen, men vi kommer behöva köpa fler bussar för det. Så Värtahamnen, Frihamnen... Vi har ju för sig en färja där, men om vi tar en busslinje från Kaknästornet så... borde det fungera mycket bättre. Jag undrar förresten hur det går för vår spårväg här. Jag skämtade förut om att man aldrig fick tillstånd för att bygga spårväg. Men i det här fallet har vi faktiskt fått det. Men det är därför att vi har byggt spårväg på i princip det enda stället där det är garanterat att man får bygga spårväg.
Det hade varit väldigt frestande att försöka återskapa buss nummer 4:s linje och försöka göra den till spårväg. Därför att det sägs att den dagen som buss nummer 4 blir spårväg så blir spårvagnarna ännu accepterade i Stockholm. Anledningen till att de inte skulle vara det hittills är väl därför att vi gjorde oss av med våra spårvagnar. Vi bytte ut dem till bussar, vilket av somliga inte ansetts vara ett smart drag. Ja, och det här har då varit min första översikt och let's play av SL The Game. Jag hoppas att ni har fått en större insikt i hur spelet fungerar och att ni har tyckt att det här har varit intressant. Ni kan nog vänta er fler spelomgångar där jag kanske kör lite mer gimmicky. Men innan dess så kommer vi antagligen, och jag är rätt glad över att få annonsera det här, så jag äntligen får tag på Polis 2 och förhoppningsvis får det att funka innan veckan är slut. Så att vi äntligen kan slutföra det vi har påbörjat. Jag tror också att vi ska se om vi inte kan få den här frågesporten rätt och kanske få prova åka vagn 2000. Jag är rätt säker på att de här frågorna om 10% måste nästan vara rätt där. Vi prövar med att byta svar på finansieringsfrågan. Det kan vara den vi hade fel på. 30% köper kuponger. 5% köper årskort. Nu har inte vi täckt upp ordentligt, utan nu har vi fel. Uh, 15% köper kuponger. 5% köper årskort. Och vi fick bara 3 rätt, så det blev ingen vagn 2000, det blir kaffe istället. Och med det så tackar jag för mig och säger helt enkelt hej då.